Det var ju ändå anledningen när Beatles kom till Sverige var ju faktiskt att då fick de åka och lira med Jerry för att det skulle komma folk till parkerna. I nästa avsnitt av Hitfabrikens sommarserie så handlar det om den svenska rocklegenden Jerry Williams. Faktum är att jag gillar faktiskt att spela rock'n'roll. Det har präntats in i huvudet sedan man var barn. För första gången någonsin berättar Jerry Williams dotter Jannica Fernström om hennes relation till pappas musik och hans liv på och bakom scenen. Nej, men det var helt otroligt. Det var ju så stolt man så att man kunde spricka liksom. Med sig har hon Wojtek Goral som spelade saxofon med Jerry i 17 år. Och tillsammans minns de den svenska rockikonen och har valt ut sina favoritlåtar från Jerrys låtskatt. Om du inte levererar så får du höra det. För det är stenhårt. Lyssna på Jannica Fernström och Wojtek Goral minns Jerry Williams. Avsnittet finns ute nu på Spotify och andra poddplattformar.